Ja, då hälsar hjärtligt välkomna till Norvalla och Vålberg. Och här kommer vi att bjuda på seriepremiär i Division 3 Värmland. Och vi kommer att få se den första matchen för säsongen emellan Nor IK Karlstad och Sunne IK. Sunne ställer upp med följande lag. Målvakterna nummer 1, Viktor Svan, som också är startande målvakt. Och även nummer 22, Alexander Olsson. Och i första linjen har vi spelarna nummer 55, Magnus Karlsson, nummer 10, Johan Berntsen, nummer 88, Erik Berntsen, nummer 19, Niklas Skog och nummer 12, Ola Grönqvist. I andra linjen har vi spelarna nummer 16, Patrik Olsson, nummer 52, Daniel Nilsson, nummer 17, Tobias Fors, nummer 25, Erik Olsson och nummer 20, Antti Pironen. Och i tredje linjen har vi spelarna nummer 4, Fredrik Larsen, nummer 7, David Seiser, nummer 8, Tim Wittström, nummer 9, Stefan Olsson och nummer 18, Robin Wignell. Och som extra spelare så har vi nummer 29, Andreas Dahlgren Klöpper. Och Nor IK Karlstad ställer upp med följande lag. Målvakterna nummer 1, Sebastian Blomqvist, som också är startande målvakt. Och nummer 30, David Löv. Och i första linjen så har vi spelarna nummer 22, Petter Jonsson Karlsson, nummer 97, Tom Nilsson, nummer 8, Joakim Tronsen, nummer 25, Martin Abrahamsson och nummer 96, Johan Holk. I andra linjen så har spelarna nummer 66, Patrik Kato, nummer 75, Johan Haglund, nummer 23, Patrik Mesaros, nummer 11, Johan Olsson och nummer 20, Patrik Larsson. Och i tredje linjen så har vi spelarna nummer 69, Pontus Svensson, nummer 47, Mikael Edbom, nummer 7, Daniel Olsson, nummer 45, Sebastian Jansson och nummer 44, Erik Eriksson. Och som extra spelare har vi spelare nummer 77, Erik Eriksson. Johan Berntsen som försöker att hitta ut en zon för Sunne. Och han hittar Niklas Skog. Icing. Och där var pucken blockerad av Viktor Svan. Thank you.
där hade vi ett avslut av Stefan Olsson. Där har vi matchens första utvisning som drabbar Nor IK Karlstad. Och om jag inte såg helt fel så är det ett lagstraff för Too Many Players on the Ice. Karlstad utvisas 2 minuter för Too Many Players on Ice. Och de 2 minuterna sitter av nummer 23 Patrik Mesaros. Och tiden var 3:11. Och den utvisningen sitts av nummer 23, Patrik Mesaros. Och tiden för utvisningen var 3:11. Och Sunne får sitt allra första powerplay så här långt i matchen. Åter fulltaligt. Thank you.
Där tar Sunne ledningen i matchen genom målskytt nummer 25, Erik Olsson. Och det gjorde han tiden 6:18. Nummer 25, Erik Olsson. Vi har väl lite assistpoäng som vi ska lägga till på det målet. Sunne tar ledningen i matchen med 0-1 genom spelare nummer 25, Erik Olsson. Och klockan står på 6:18. Inga assistpoäng på det målet. Där ökar Sunne på till 2-0 och det gör man genom målskytt nummer 9, Stefan Olsson. Och tiden för målet var 8:02. Sunne ökar på sin ledning till 0-2 genom spelare nummer 9, Stefan Olsson. Och passerna kom från 8, Tim Wikström, och nummer 18, Robin Wignell. Och tiden var 8-2. Och då ska vi lägga till lite assistpoäng på Stefan Olssons det första mål i matchen för honom, Sunnes andra mål. Och de ska noteras på nummer 8, Tim Wikström, och nummer 18, Robin Wignell.
Icing. Icing igen. Offside. Spel med hög klubba.
Det verkar som att IK Karlstads målvakt har lite problem med utrustningen. Då verkar det som att spelet kan börja igen, eller fortsätta. Där har vi matchens andra utvisning som även den kommer att drabba Nord IK Karlstad. Och det är spelaren 97, Tom Nilsson, som utvisas 2 minuter för holding. Tiden 14:49. Och Sunne får sitt andra powerplay så här långt i matchen.
Och där har vi ytterligare en utvisning som denna gången drabbar Sunne. Och det är Sunnes spelare nummer 88, Erik Berntsen, som utvisas 2 minuter för hooking. Och det var tiden 16:23. De kommer alltså att ha spel 4-4 i 26 sekunder. Därefter så kommer Nord IK Karlstad att få ett powerplay. Sunnes spelare nummer 88, Erik Berntsen, utvisas 2 minuter för hooking. Tiden 16:23. Karlstad åter fulltaligt. Och vi kommer då att ha ett powerplay i 1,5 minut för Nord IK Karlstad. Sunne åter fulltaligt. Offside. Offside. Där var första perioden slut, som alltså slutar 0-2 till Sunne.
Första perioden slutar 0-2 till Sunne, skott på mål, och då var det 6. Då var det dags för den andra perioden. Ja, då är vi tillbaka för den andra perioden. Där Sunne leder alltså med 2-0 så här långt i matchen. Thank you.
Där har vi en ny utvisning på gång som kommer att drabba Nord IK Karlstad, och det är spelare nummer 22, Petter Karlsson Jonsson, som utvisas 2 minuter för hooking. Tiden 4.05 var den tiden. Och Sunne får ett nytt powerplay. Och det gav också utdelning i form av ytterligare ett mål. Och om jag såg rätt härifrån så skulle det vara för andra gången i den här matchen nummer 25, Erik Olsson. Vi får avvakta och se om domarna kommer fram till samma slutsats. Tiden för målet var i alla fall 4.24. Så nu ökar på sin ledning till 0-3 genom spelare nummer 25, Erik Olsson, med pass från 52, Daniel Nilsson. Och tiden var 4.24. Och mycket riktigt, målskytten var nummer 25, Erik Olsson. Och han var även assisterad av nummer 52, Daniel Nilsson. Och tiden för målet var 4.24. Och där har vi en ny utvisning som kommer att drabba IK Karlstad. Och det är spelare nummer 96. Det är tydligen målvakten som har drabbats av den utvisningen, men den sitts av var nummer 96, nummer ett, Johan Holm. Sebastian Blomqvist utvisas 2 minuter för knockout, och de minuterna sitts av nummer 96, Johan Holm. Och tiden var 4.39. Då har vi tiden 4.39 när Nord IK Karlstads målvakt Sebastian Blomqvist utvisas 2 minuter för knockout. Och den utvisningen sitts av nummer 96, Johan Holt. Och Sunne får ytterligare då ett powerplay. Och där har vi ytterligare en utvisning som den här gången kommer att drabba Sunnes nummer 7, David Sizer, som utvisas 2 minuter för 9. Och det var tiden 5.21. David Sizer utvisas 2 minuter för 9. Tiden var 5.21. Och vi kommer då att få spel 4-4 i dryga minuten. Där hade vi ett avslut av nummer 20, Patrik Larsson i Nord IK Karlstad. Karlstad åter fulltaligt.
Och återstår 36 sekunder av Sunnes utvisning. Fulltaligt. På gång som kommer att drabba Sunnes nummer 88, Erik Berntsen, som utvisas 2 minuter för misconduct, eller som man numera säger, osportsligt uppträdande, med en ny lydelse inom svensk hockey. Sunnes spelare nummer 88, Erik Berntsen, utvisas 10 minuter misconduct. Tiden var 9.35. Då får vi ta och 2 minuter misconduct.
Vi ska alltså inte alls korrigera det, utan det var 2 minuter misconduct och ingenting annat. Och Nor IK Karlstad får ett powerplay. Där reducerar Nor IK Karlstad till 1-3. Och som det såg ut så var det nummer 96. Det är i så fall Johan Holk som gjorde det reduceringsmålet. Och tiden för det reduceringsmålet var 10:28. Då reducerar Nick Karlstad till 1-3 genom nummer 96 Johan Holk med pass från 25. Martin Abrahamsson och nummer 8 Joakim Tronsen. Och tiden var 10:28. Samma tid så utvisas under spelare nummer 16. Patrik Olsson. Ska vi se, 10:28. Då hade det många händelser som hände på en gång. Vi ska börja med ytterligare en utvisning för Sunne. Och det är spelare nummer 16, Patrik Olsson, som utvisas 2 minuter för slashing. Och samma tid så reducerar Nor IK Karlstad till 1-3 genom spelare nummer 96 Johan Holk. Och han var assisterad av spelare nummer 8. Nummer 8, Joakim. Nu ska vi se. Joakim Tronsen och nummer 25, Martin Abrahamsson. Och vi har spel 5-4. Vi har alltså powerplay för Nor IK Karlstad. Sunne åter fulltaligt.
en ny utvisning som den här gången kommer att drabba Nord IK Karlstads nummer 20, Patrik Larsson, som får en 2 minuters utvisning för crosschecking, tyckte jag att domartecknen ser ut att vara. Jag har inte riktigt med att se det. Det är 2+2 ser ut att vara till och med. Nix, spelare nummer 20, Patrik Larsson, utvisas 2 minuter för crosschecking och 2 minuter för misconduct. Och tiden var 13.40. Ja, då har vi tiden 13.40 när Nord IK Karlstad spelar. Nummer 20, Patrik Larsson, utvisas först 2 minuter för crosschecking och även 2 minuter för misconduct. Och Sunde får alltså ett powerplay då i 4 minuter.
snor IK Karlstad åter fulltaligt. Där har vi ytterligare en utvisning och för andra gången så är det Norik och Karlstads nummer 20 Patrik Larsson som utvisas 2 minuter för crosschecking tiden 18:16. Och Sunne får ytterligare ett powerplay. 2 minuter för crosschecking tiden 18:16. En minut återstår av den andra perioden. Där har vi ytterligare en utvisning på Nord-IK Karlstad. Och även det är för andra gången. Under matchen så är spelare nummer 97, Tom Nilsson, som utvisas 2 minuter för tripping. Den tiden 19:38. Så vi har alltså spel 3-5. Och Sunne kommer att få inleda tredje perioden i powerplay. 97, Tom Nilsson utvisas 2 minuter för trippen i tiden 19:38. Och där var andra perioden slut. Och vi har ställningen 1-3, alltså Sunne leder med 3-1. Ja, då är vi tillbaka till den tredje perioden.
som Sunne kommer att få inleda i powerplay och spel då 3-5. Tredje perioden, ställningen är 1-3 och Nick spelar med 3 utespelare i 17 sekunder till. Norik och Kasa spelar med 4. Karlstad spelar åter med fulltal. Och där hade vi Sunnes fjärde mål som gjordes av spelare nummer 55, Magnus Karlsson, efter ett skott ända ifrån blålinjen. Magnus Karlsson som är ett nyförvärv. Han har tidigare spelat i IFK Munkfors. Och tiden för det målet var 1:45. 1-4 till Sunne. Det är spelare nummer 12. Ulla Grönqvist och passarna kommer från 55 Magnus Karlsson och nummer 20 Antti Pironen. Och tiden var 1:45. Ja, då får vi ta och korrigera det. Målskytten var nummer 12, Ulla Grönqvist. Och han var assisterad av nummer 55 Magnus Karlsson och nummer 20 Antti Pironen. Även han ett nyförvärv som tidigare har spelat i Finland. Där har vi en ny utvisning på gång. Som den här gången kommer att drabba Sunnes nummer 17, Tobias Fors. Och han får en utvisning 2 minuter för hooking. Tiden 3:03. Så
Sunda spelare nummer 17, Tobias Fors, utvisas 2 minuter för hockeyn med tiden 3:03. Och vi har då ett powerplay för Nord-IK Karlstad. Och Sunne åter fulltaligt. Där har vi lite heta känslor bakom kassen. Det återstår att se om det blir några konsekvenser av det. Det ser det inte ut att bli. Jaha, då ser det ut som att det blir varsen tvåa för den incidenten där bakom kassen, och de kvittas inte. Så vi får då alltså spel 4-4. Och det är väl en kvalificerad gissning att utvisningsorsaken är Raffing. Erik Eriksson utvisas 2 minuter vardera för misskontakt. Och tiden var 5:45. Ska vi se, då har vi
5.45 så utvisas Nord IK Karlstad spelare först. Nummer 44 Erik Eriksson och Sunne spelare nummer 10 Johan Berntsen. Och båda utvisas 2 minuter misskontakt. Spel 4-4. Patrik läsar oss. Fulltaliga. Thank you.
där reducerar Nord IK Karlstad till 2-4. Och det gör man genom spelare nummer 7. Nick reducerar till 2-4. Och det var nummer 7, Daniel Olsson. Med pass från 44, Erik Eriksson. Och tiden var 10-38. Och vi ska lägga till ett assistpoäng på Nord IK Karlstads mål. Och det är nummer 44, Erik Eriksson, som ska noteras för den assistpoäng också. Icing. Icing. Oh.
Icing. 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 Thank you.
återstår det 2 minuter av den tredje perioden. Det återstår mindre än 2 minuter av ordinarie matchtid. IK Karlstad har begärt timeout. Time. Det verkar som att IK Karlstad har plockat sin målvakt. De kommer alltså att spela med 6 utespelare. Icing. Där var matchen slut som vinns av Sunne med siffrorna 2-4 i denna seriepremiäromgång i Division 3 Värmland. Och därmed så tackar jag för mig härifrån Norvalla i Vålberg.